Nobody told me about the secret. Can you keep a secret? How I turn my life this way. I am you, you and me. In this double life, I have the power to be. I need a place for me. We are more than we are. We are everything we want to be today. Some gravity unlocks the door. Elefantprinsessan. Den rätta vinkeln. Jag försökte med en artistisk effekt. Glöm det. Filma bara som jag sa. Fantastiskt fin utsikt, inte sant? Vad vill du? Allra först vill jag gärna ha ett tack. Hade inte jag försett dig med avsatsen, hade du fallit rakt ner i flaggstängerna på den lilla gården. Långt, långt där nere. Men man kan ju fråga sig varför jag gör dig en sån tjänst. När jag med en gest kan trolla bort avsatsen och du slutar att orsaka problem. Bara en liten gest. Just det. Bara så här! Håll dig borta från mig! Du, Alex, är du okej? Ja, jo, det är lugnt, lugnt. Snälla, jag kan inte jobba så här. När jag gick med på att regissera rockvideo så sa jag åt er allihopa att ni måste följa min vision. Då sa vi kanske, ja. Kom igen, det är så här vi får uppmärksamhet, okej? Okay? Så alla måste ta min vision på allvar. I Manjipur betraktas folk med visioner som konstiga. Jaha, okej. Okay. Läppsynken måste vara 100, så en gång till från början. Förlåt, jag måste ta en kort paus. Okej, okay. En gång till från början om exakt 10 minuter. Vad är det? Inget. Jag bara behöver glas vatten. Okej. Okay. Nej, men det är lugnt, Marcus. Jag fixar det. Jag hämtar åt alla. Kuru, kan du hjälpa mig? Bashan måste stoppas. Jag lämnade egentligen aldrig garaget. Alltihop var bara en illusion. Det är ingen illusion att han har juvelen och han kan resa hit precis när han vill. Och nu är det omöjligt för mig att skydda dig. Du, jag oroar mig inte för Vashan. Jag kan hantera honom. Du klarar honom inte själv. Omar måste få veta. Jag tror knappast att han har särskilt bråttom hit. Jag tror faktiskt jag gav honom en liten näsbränna. Skämtar du? Ja, jag skämtar. Det var roligt. Vattnet hjälpte? Ja, jag känner mig mycket bättre. Tack. Jag hämtar mer. Det kanske behövs. Okej. Okay. Vad snackar ni om då? Bara kameravinklar. Kuru tycker vi ska ha kamerorna fastsatta på mikrofonerna. Men jag undrar om världen är mogen för tonsillperspektiv. Jag ska bara kolla vad JB tycker. Missnöjd med resan, herre? Ja, men jag ska analysera resan när jag tvättat bort stanken från det vidriga stället. Kalla hit tjänare som tar bort dräkten och säg att den ska brännas. Undrar om Vashan reste med oss. Det hoppas jag med, för prinsessans skull. Vashan måste stoppas. Precis så sa jag, exakt de orden. Det är nästan kusligt. Juvelen har gett honom extrema krafter. Det har stigit honom mot huvudet. Då måste du kalla det äldste till möte. De måste ta itu med Vashan. De äldste brukar ha sina egna metoder. Och hur ser de metoderna ut? De gör ingenting. Kuru,
Omar, du måste få dem att inse faran. Eller är rådets gamla protokoll viktigare än Alex liv? Hur länge har du varit borta från Manipur? Inte så länge hoppas jag att du glömt att du inte har rätt att tilltala mig på det viset. Nej, Omar. Det har jag inte glömt. Förlåt mig. Godtas. Vad gäller mötet, jag kallar rådet nu ikväll. Nu måste vi till varje pris undvika att Varshan hör något om det här. Annars vet man aldrig vad hon kan vara i stånd att göra. Hon visste att palatset var en illusion. Hon är absolut inte en dåre. Du kanske skulle fokusera dina krafter till Manjipur ett tag. Diva, vilken snilleblixt. Förutom en liten ynka detalj. Prinsessan är inte här. Herre, jag menar ta itu med närliggande problem. Det finns antipati mot dig här i Manjipur. Alltså, bönderna, de älskar mig. Mer och mer för varje dag. Nej, jag syftar inte på bönderna. Det här pågår på högre nivåer. Hur högt? En konspiration? Av Lord Varshan. För att hindra prinsessan att bestiga tronen. Du inser väl, Omar, att vi kan vara ovilliga att ingripa mot någon i den kungliga familjen? Enligt manjuporisk lag blir du anklagad för förräderi om du har fel. Det inser jag. Men mina anklagelser mot Varshan är starka. Ers höghet, jag har strikta order. Du får in... Jag antar att ni diskuterar stölden av Anallas juvel. Ja, bland annat, Lord Varshan. Jag tror att jag kan bespara er vidare diskussion. Jag vet vad juvelen är och jag vet hur den hamnade där. Ja, idel öra. Vakter, Omars pulpet. Den försvunna juvelen. Det här är en sorgens dag för Manjipur. Men Omar, du är arresterad. Jag har ingen aning om hur den hamnar där. Ja, du får möjlighet att plädera för din sak under rättegången. Men till dess, för bort honom. Gör inte så här. Vill du bli arresterad du med, elefantpojke, som medbrottsling? Oroa dig inte. Kolla in där. Jag tänkte mig handycam, superrörligt, snabba klipp. Gillar ni inte det här upplägget, eller? Det är hemskt många bilder på trummisen. Det verkar bara så. För att det är en massa bilder på trummisen. Var är Kuru? Han vet att han måste sköta handkameran. Jag kan inte jobba så här. Kom igen. Kuru gör ett ärende. Ärende? Ja, det är viktigt. Viktigare än det här? Ja, så vi kanske ska redigera det material vi har nu tills han är tillbaka. Hä? Ja, redigera. Absolut. Finns det inget vi kan göra för att snabba på Kuru? Nej, Kuru klarar det här själv. Vad är det för ärende? Varför behöver han hjälp? Det gör han inte. Det var schysst att vara Amanda och tänka så. Ja, man är ju som man är. Ja, precis. Okej, då sticker vi till skolan och börjar klippa då. Okej. Det måste finnas något jag kan göra. Om det fanns det är det för sent. Rättegången börjar om en timme. Varshan lämnar ingenting åt slumpen. Anala och jag kan föra dig härifrån. Och då har Varshan lyckats bli av med mig. Så har han fått som han vill. Och ni tyckte det var för många bilder på mig. Glöm det. Jag klippte lite fort. Marcus hade lektion, annars hade han följt med. Hur länge kan vi hålla dem utanför? Så länge som det går.
Tänk er att Marcus fick veta om Lord Varshan. Det skulle ju aldrig funka. Prinsessan, jag behöver hjälp. Det är extremt viktigt. Vad är det? Jag berättar på vägen. Det måste ha varit något särskilt uppdrag. Det är det ju alltid. Cheerleaders. Vision. Haja. Homer, du var medveten om att Annalas juvel hade stulits. Av någon, ja. Och att den hade saknats i några veckor. Ja, det är korrekt. Så den som stal den hade gömt den nogsamt? Det kan man förmoda. Vem utom du hade tillgång till pulpeten? Ingen. Så du skulle beskriva pulpeten som en säker plats? Absolut. Men jag har inte lagt juvelen där. Ändå låg den där. Omar, kan du komma på någon slags förklaring hur juvelen kunde hamna i din pulpet? Det är inte min sak att medverka till spekulation. Sant. Det är andra som får döma. Ärade råd, med tanke på alla år som Omar offrat för Manjipur, vill jag gärna vädja för hans benådning. Ja, jag vill att Omar blir benådad. Men genom att stjäla juvelen har han försatt vår älskade prinsessa i stor fara. Det är så allvarligt att jag bara kan tänka mig ett straff som är rimligt. Landsförvisning från Manjipur på livstid. Ja, men det är vårt hårdaste straff. Inget annat straff motsvarar rimligen brottet. Och jag kräver det. Lord Varshan, medlemmar av rådet. Hur vågar du störa oss? Prinsessan. Ers höghet. Ödmjukast. Som medlem av den kungliga familjen önskar jag att tala till er. Du har inte rätt att tala till rådet bara för att du tillhör den kungliga familjen. Du gjorde ju det. Varsågod, ers höghet. Först av allt vill jag säga att Omar har gjort en fantastisk insats för Manjipur under många år. Olyckligtvis ger inte det någon rätten att stjäla. En annan sak jag vill ta upp är att man är oskyldig till motsatsen bevisats. Och det finns inga som helst bevis för att Omar skulle ha stulit någonting. Förutom att juvelen hittades där bara han kan ha gömt den. Han eller någon med magiska krafter. Och vad ska det betyda? Det betyder att vem som helst som har förmågan att utföra magi kan trolla fram vad som helst. Var man helst önskar. Förstår ni? Det här är skandalöst. Jag anser inte att prinsessan behandlar detta råd med den respekt som ni förtjänar. Knappast överraskande eftersom hon nästan aldrig besökt Manjipur och uppenbarligen inte vet något om våra seder. Och det är trots att hon är medlem av den kungliga familjen. Han har stulit juvelen och använt den för att resa mellan Manjipur och min värld. Det är en otroligt allvarlig anklagelse. Och som jag är oskyldig till. Tills motsatsen bevisats, inte sant? Nå, min kära kusin, var är bevisen? Prinsessan, ditt stöd till Omar ska vara noterat. Men du får inte förfalla till omotiverade anklagelser mot oskyldiga för att försöka vända på skuldfrågan. Självklart inte. Men kallar ni det oskyldigt? Förhöret är nu avslutat. Rådet drar sig nu tillbaka och överväger sitt beslut. Oh, Varshan är så skyldig. Jag vet, prinsessan. Men hittar vi inga bevis kommer Omar att bli förvisad. Jag lovar, vi ska hitta på något. Tjena. Hej. Har det hänt något? En av kamerorna funkade inte och missade totalt vänstra sidan av bandet. Är det därför ni ser så stressade ut? Ja, hon sa ju det.
Jo, precis. Vi ses. Men Marcus, Marcus! Vad är det? Är vi ihop eller inte? Såklart. Berätta vad ni håller på med då. Ingen blir upprörd över en kameravinkel, inte ens Kuro. Jag håller inte något hemligt för dig. Varför gör du det för mig? Jag vet, jag är jätteledsen. Det är inte meningen att... Jag lovar, jag ska tänka mig för i fortsättningen. Alex, jag vill att du kollar på en sak. Med klippningen. Okej, kom igen. Det är liksom ingen bandpryl, mer typ en du och Kuro-grej. Okej, vi löser allt det där med bandet sen. Visst, det är lugnt, fatta. Det är en sån där sak du ska tänka på i fortsättningen. Hoppas det här är viktigt. Viktigt? Bränn en kopia. Omar, trots prinsessans portionerade vädjan kan rådet inte uppmuntra dessa anklagelser mot en medlem av den kungliga familjen. Med ett bevis som presenterats finns det bara en möjlig dom. Rådet anser dig skyldig. Lord Vashan, kräver du alltjämt rikets allra hårdaste straff? Oavsett hur oerhört djupt det smärtar mig, ja. Då så. Omar, du döms härmed till att omedelbart lämna Manjipur och all... Vänta! Nu igen! Ers höghet. Ers nåd, jag ska tala till rådet en gång till. Varför? Vi har nya bevis. Det är för sent, domen är redan fastslagen. Omar är förvisad. Nej, Omar är oskyldig. Vi kan bevisa det. Hur vågar ni störa förhandlingar som rör vårt rike? Nu räcker det. Rättegången är avslutad och nu är det dags för Omar att lämna Manjipur. Hur kan rättegången avslutas när det finns nya bevis här i min hand? Rättegången är över. Vad är det för bevis? Här är min laptop. Vad är en laptop? Den spelar DVD. Oh. Men... Det ser ut som du finns i... inne i den där maskinen. Det är en inspelning. Vi gjorde den tidigare idag. Det är inget annat än ett billigt trick. Och vad är det där för ljud? Det är musik. Ah. Det är ju fullkomligt fantastiskt. Tack. Det handlar om skicklig kameraföring och vision. Men det viktigaste här är att det spelades in i mitt garage. Ett multifunktionellt förvaringsutrymme beläget i prinsessans trädgård. Det har ingen som helst relevans i det här fallet. Ni tillåter er att bli duperade och hemskt löjliga. Jag tycker inte Varsan behandlar rådet med den respekt ni förtjänar. Titta nu. Allra först vill jag gärna ha ett tack. Hade inte jag försett dig med avsatsen, hade du fallit rakt ner i flaggstängerna på den lilla gården. Långt, långt där nere. Hör på, Varsan fick mig att tro att jag befann mig på en avsats längst upp i palatset. Men jag lämnade aldrig garaget. Den perfekt placerade kameran fångade vad som egentligen hände. Allt det här har självklart manipulerats fram på något sätt. Bevisa det. Du, Alex, är det okej? Ja, jag kan inte arbeta så här. Ärade medlemmar av rådet, det kan inte vara möjligt att ni tror på det här tramset. Sluta. De här bilderna filmades i mitt garage, i min värld.
Det finns bara ett sätt att ta sig dit. Annalas juvel. Det här är absurt! Du stal juvelen. Använde magi för att gömma den i Omars pulpet så att du kunde hitta den där. Utan att bry sig det minsta om de konsekvenserna som drabbar en oskyldig man. Lord Vashan. Omar. Beträffande din förvisning från Manjipur. När vi sett bevisen från den här makalösa maskinen. Lyder domen ej skyldig. Du är härmed fri. Jag vill gärna tacka prinsessan. Ja, Annala har redan återvänt till den andra världen. Hon hade en dubbeltimme i biologi. Laptops, biologilektioner. Det där måste vara en makalös värld. Absolut. Och jag vill verkligen tacka dig, Kuru. Jag skulle aldrig ha bett dig blanda in prinsessan. Men jag är glad att du gjorde det. Självklart. Hälsa och tacka prinsessan. Och säg... att en dag så kanske vi får dubbeltimmar i biologi även i Manjipur. Den visionen lär säkert glädja henne. Man fattar att Kuru är så engagerad i kameravinklar. Det gör verkligen skillnad. Kolla vad fräckt det ser ut där. Absolut. Men varför skulle ni klippa rullen utan mig? Det var en sak vi höll hemligt. Det här. Åh, oh, fräckt. Jag ville att det skulle bli en överraskning. Det är stencoolt. Lugnt mellan oss? Absolut. Jag är tillbaks. Hej, Kuru. Allt gick som det skulle. Omar, hälsa och tacka. Vad har han varit? Ett ärende. Vem är Omar? Det är en kille. Och vad tackar han dig för? Jag hjälpte honom. Åh, vad bra det blev i den där vinkeln. We are.